Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna inget mindre än H&M:s egna adventskalender. Jag har också köpt en av de här till er, så en av er kan vinna H&M:s adventskalender i den här videon. Det enda du behöver göra är egentligen att prenumerera och följa mig på Instagram. Väldigt simpla regler, allting står i beskrivningen detaljerat om du undrar över något. Det här är alltså en liten, väldigt billig, full makeup adventskalender, den är också vegansk. Jag vet att många av er värderar det väldigt högt. Och generellt så tycker jag att H&M Beautys adventskalender brukar vara väldigt, väldigt trevlig. Mycket minisar och så, men den är väldigt, väldigt billig. Och grejerna i brukar vara väldigt, väldigt bra. Det brukar dock vara ganska mycket samma år efter år, även om variationen är lite olika. Och det ser ut som att de har fullföljt även det konceptet i år. Så låt oss öppna den här adventskalendern. Jag tar en liten pincett här så jag är redo att öppna luckorna. Men jättekul, alltså jag gillar H&M:s adventskalender väldigt mycket. Den är väldigt liten så jag tror jag zoomar in i lite grann. Så, vi hoppar in i lucka nummer ett då helt enkelt i H&M Beautys adventskalender. Åh, cute! Det första vi har fått är bara, det står bara lipgloss. Det är ett genomskinligt litet lipgloss med sparkles i. Doftar ingenting speciellt, väldigt gulligt. Det här jag menar lite med att visst, storlekarna är små. Men det är också en väldigt, väldigt rolig kalender och grejerna i brukar vara väldigt bra. Så jag typ förlåter det lite grann. Litet lipgloss i första. Förlåter det lite grann, jag förlåter det väldigt mycket faktiskt. Jag tycker att det inte alls är dumt faktiskt. Lucka nummer två är här. Wow! Den kom ut flygande. Precis samma koncept som tidigare år. Här har vi fått deras eyeshadow heter den här. En del heter glitter, en del heter eyeshadow. Men det här är typ som ett ganska chunky, skimrig ögonskugga. De här brukar vara så jävla fin. Jag har testat tidigare år, jag kan inte tänka mig att de har gått ifrån det så jättemycket. Och det finns sådana videor där jag testar det på min kanal. Men de är verkligen så himla trevliga. Silver, which we like. Och den här som sagt, jag tror att jag betalade 300 kronor ungefär, eller 299 för den. Jag älskar att jag redan på lucka tre lägger den här jäveln ner. Åh nej, H&M, det brukar inte vara så mycket skit i den här. En nagelfil. You make me sad. Jag vill inte ha nagelfilar, jag vill inte prata om dem. Jag struntar i det. Tre var det. Fyra då, vad har vi dig? Fyra har vi här nere. I lucka nummer fyra så har vi fått ett lipstick. Vi har fått, ja det står bara lipstick. Oh, superkall mörk färg. Hylsorna den här gången, det här året är rosa. Förra året var de genomskinliga men jag inte missminner mig. Eller om det var året innan kanske? Nej, förra året va? Superfint läppstift, det där känner jag verkligen. Att det skulle vara nice i höst. Okej. Lucka nummer fem. Älskar hur lätt de här är att öppna. Själva luckorna, det gör mig jätteglad. Sedan har vi fått lipgloss igen, men det här är lite annat format. Det är alltså en roller lipgloss. Alltså i flera månader efter att jag öppnat de här adventskalendern, de här sparar nästan alltid varje år, alla lipglossen. Sen har jag dem i min handväska för att de är så små och smidiga. De är också perfekta när du reser och sånt, för att de är så himla små. Så jag brukar definitivt spara den här. Den här ser jättefin ut, det ser ut som en genomskinlig med lite rosa tint. Vilket jag tycker är gulligt. Den har vi inte sett innan tror jag. Känner inte igen den rollen. Sexan har vi här nere, där har vi ett till. Nej, du har ett eyebrow gel. Ett litet genomskinligt ögonbrynsgelé. Jag skulle ha druckit lite mellan öppningarna. Har ni sett min söta mugg? Man blir torr i halsen av att prata så jävla mycket som jag gör på en dag. Men det här är i alla fall eyebrow gel. Very cute indeed. Det här är ju typ den perfekta, tänker jag. Har jag handväskan kalendern liksom? Sju. Där har vi. Oh, de här är skitbra! Det här är de små, små eyelinerna med glitter. Och ni ser att det är en sån eyeliner-applikator. Och de här är så bra. Jag har behållit alla år ifrån H&M:s adventskalender. Jag har använt dem massor. Antagligen 30-40, oj vad min ögonskugga har smetat av sig, 30-40 gånger liksom. Och det är mycket, du vet jag använder så mycket olika smink. De är skitbra, alltså sjukt bra. Älskar glitter eyeliner här från H&M. Även de i fullstorlek i H&M Beauty sortiment är superfina. Lucka nummer 8. Det går fort här ändå tycker jag. I lucka nummer 8 så är det lipgloss igen. Luktar vattenmelon. Och den är då just rosa tintad. Spännande. Det är ändå tredje glosset
Det är ganska mycket gloss. Nu har inte jag något emot det som älskar gloss, men... Lucka nummer 9. I luckan, de har en face primer. Det har vi inte fått tidigare år, eller? Det står i alla fall bara face primer på den här. Jag vet inte. Kan inte säga något om den. Den här måste vi nog testa. Jag brukar ju göra, som sagt, måste såna här testar smink ifrån adventskalendervideor. Och jag tänkte att jag skulle försöka göra, i de perioderna, de veckorna där det inte är så mycket adventskalendrar, tänkte att vi kunde göra några såna videor, om det nu kommer någon sån period. Där vi testar smink ifrån kalendrarna. Vill ni se det så hojtar ni. Den här ska jag då definitivt lägga en sån hög i så fall. 9 var ju det. Jag kan inte för gudarna säga 10. 18, 20. Blindrig också, hörni. Oh, här är glittrarna som vi pratade om. Det här är alltså ett rosa pressat glitter som man bara kan ta och applicera utan någon bas. Jag gillar dock om jag ska vara typ gå på krogen en kväll eller jag vet inte, fira nyår whatever när du nu har glitter, så hade jag nog fest med ett eye glue ändå. Sen alla de här går för övrigt att poppa upp ur de här. Alltså de är magnetiska här i sen. Really like it. Pretty, pretty. Tycker ändå att den är lite sämre än tidigare år. Jag kan inte riktigt säga varför jag tycker så. 11, där har vi en highlighter. Nej, jag vet inte. Jag kanske bara inbillar mig. Jag kanske bara, precis innan den här så öppnade jag Lush. Och det är ju en helt annan priskategori. Jag kanske blev lite avtrubbad, men... Alltså den är fin och så hittills, men lite sämre än tidigare år, eller? Jag vet inte, jag kanske bara gillat utseendet på de här tidigare år. Åh, kommer jag snart nysa återigen. Jag har Lush över hela fingrarna. Stick highlighter. Står inte någon färg, men det är som en ljus pärlig nyans. I like that. 12. Think I know what you've done. 12 är ett läppstift. Ingen färg igen. Det är också en kall nyans, men en betydligt ljusare sådana. Alltså jävla vilken fin färg. Idag gjorde jag någonting väldigt varmt på kroppen, och vi slimmade orange och rött på ögonen. Så jag kanske ska göra något kallt imorgon och testa de här. Superkul! Formeln på de här läppstiften brukar vara superfin, så vi kan hoppas att de är fina även i år. Ett till roller lipglans, eller? Yes, lipgloss. Det är lite mer genomskinligt med orange. Den luktar ingenting, kanske när man har rollat på den lite mer. But another lip gloss. Vi är 4 läppglans in, 2 läppstift, eyeliner, bryngelé, 2 ögonskuggor, face primer, eyeliner, eller highlighter och nagelfil. Ja. 14 är lite större. En penna. Eller en pensel. Och nej, jag hatar när jag skickar med det här. Fan också, den här är lite sämre i år. Tråkigt tycker jag, H&M. Alltså nu vill jag inte glömma bort att det här är fortfarande 300 spänn. Inte 3000, inte 1500, 300. Det är en liten ögonpensel i alla fall. Jag skulle aldrig använda en sån. Men det kanske någon yngre skulle göra. Som den här egentligen från början är alltså marknadsfört till. Med det sagt så är vi jättemånga vuxna som har älskat den här genom åren. En till eyeliner i lucka 15. Och det är den här vita iridescent holographic grejen. Svinfint. Den första var ju som sagt då silvrig. Och den här är som sagt då lite mer holographic, multichrome, någonting. Svinsöt. De är som sagt skitbra. 16 har vi också här borta hörnet. Lipgloss. Så many lipgloss. Det här är ett lipgloss. Det är rosa med lite blåa speck. Så den ser nästan lite lila ut. Eller så lite fuchsia ut. I'm not angry, but I'm a little bit disappointed. Ooh, fin! I lucka nummer 17 så har vi ytterligare ett sånt där pressat glitter. Och som sagt, de här är hur fina som helst. När jag säger att jag har typ 15 så menar jag att jag har typ 15. De här är så fina. Det jag sa, pressade typ det typ en ögonskugga, fast det är ändå ett glitter. Alltså det är glitterkorn. De är så jävla fina. Och just den här har jag nog sen tidigare. Jag känner igen den jättemycket. Det är typ en vit bas som slår lite mot gult och grönt. Typ, ah, jävlar. Så fucking fin. Så är det. 18, åh nej. Där borta. Den var lite öppen, det var det som lurade mig. Här är ett rouge, tror jag. Här har vi då ett krämrouge, också den i full storlek eller så, stor storlek liksom. Fint rouge, lite lik den skulle jag säga som jag har på det här kinden idag. Inte alls fult, my friend. Really pretty. Alexis Alexis. 19. Här är väl liten.
Lipstick. Åh, här har vi, åh fy fasen. Det här är ett jättemetallic skimrigt läppglans, eller läppstift. Åh fy fan vad fult, den här skulle jag aldrig ha på mig. My lord. Nope. Thank you sir, de andra två var dock jättefina så aj, jag stack mig. Så får vi lämna dem istället. 20, vi är nu på ytterligare ett läppglans. Nej, det är definitivt någonting. Jag kan inte säga det helt säkert för att jag har inte tittat i år på förra årets H&M's adventskalender. Och jag kan bara minnas så mycket liksom. Men någonting med den här gör att jag inte är supertaggad. Samma sak här, läppglans i en sån här rollerboll. Och den är lite djupare. Alla de här kommer typ se likadana ut på mina läppar. Som har, nu har jag lite läppprodukt på mig. Men jag har ganska pigmenterade läppar. Inget superextremt, men ganska pigmenterade läppar. De kommer se likadana ut på mig. I don't know. Överens för 2021. Åh, vilken fin färg. Det här är också en glitter eyeliner. Och det är den här rosa, riktigt så. Oj vad fin, de här kommer jag behålla i år. Alltså, de är så fina. Oj, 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 så fina. Super nice. 22. Den har vi här uppe. Någonting mer. Ah, till alla stora chock där. Det är lipgloss. Om du inte gillar läppglans, då är den här. It's poop for you. I'm just saying. En super rosa skimrigt läppglans, superfint. Men vi har alltså fått 7 läppglans av 22 luckor. Det tror inte jag vi har fått tidigare. Lucka nummer 23, nej. Ja, jättesöt i och för sig, men ett hårband. De har, den är inte lika bra. Jag kan inte säga vad det är mer än så. Jag måste titta på en annan video sen så vi kan diskutera. Men ett hårband, jättegulligt, supersöt. Men we used to be close. 24. Där avslutar vi starkt med ett glitter till. Och det är guldglittret. Alltså det är jättefint verkligen. Så fint. Okej, det är någonting med den här adventskalendern. Och jag kan inte säga riktigt vad det är. För att jag måste kolla på förra årets videor igen. Det här har vi fått tidigare. De här typ highlighter och rougen. Superfina. Vi brukar också få, och det tycker jag om, den här typen av läppglans. Men här är det väldigt lika. Och sen har vi fått 3 stycken läppglans till i en annan sort. Och det här ser ut som att det här skulle kunna vara lite mer lip oil stuket på läppglans. Och jag fattar att det är 2 olika sorter, men jag tycker ändå att 7 läppglans är ganska mycket. 3 läppstift. Jag slängde iväg det ena på marken. Det ena är fruktansvärt, vem som bestämde det här vet jag inte. Ett väldigt mörkt och ett väldigt ljust. Och de är väldigt, väldigt kalla båda två. Lite otippat. Eyelinerna är ju höjdpunkter på de här. De är fenomenala. Hade jag vetat att de här var i, och jag hade varit en vanlig konsument som inte har liksom hopar med smink hemma, då hade jag kunnat köpa dem bara för eyelinerna. För de är fina som fan. Vi har 4 stycken skimmerskuggor som är så fina. De här 7 sakerna ihop är svåra att hitta till ett bra pris någonstans. För mig som älskar glitter så är de där 7 produkterna ihop värt det. Face primer hade väl kunnat vara lite större kanske. Det där är ju några användningar liksom. Eyebrow gelet är också roligt. Hatar att de har en pensel. Alltså avskyr. Avskyr också att de har en nagelfil. Alltså det har inte varit med förra året. Det har inte det väl? Jag tror verkligen inte det. Hårbandet är gulligt. Men jo, den hade fått vara kvar och jag hade tyckt om den om penseln och filen inte hade varit med. För det känns som otroligt onödig utfyllnad för ett företag som H&M faktiskt, om jag ska vara ärlig. Med det sagt, jag tycker att det är en fin kalender, den kostar 300 spänn. Den yngre generationen kommer älska den här. Jag tror bara att den hoppar lite Mr. Mark i år på den mer vuxen generation. Lite synd, för att jag har tyckt att det är en supertrevlig vuxen kalender också tidigare år. Och har använt och älskat. Men jag tror inte att jag tycker att det är ett bra alternativ i år. Om man inte ska verkligen titta på priset, man har bara råd med den här typen av prisklass, vilket är fullkomligt normalt och väldigt liksom chill. Alltså det är, alltså så. Men ja, jag vet fan alltså. Fin kalender och utseendemässigt och så. Och jag tycker att de har gjort ett helt okej jobb. Det måste jag säga. Glöm inte bort att tävla om din egen ändå. Jag har ju som sagt köpt en
till er. Hoppas att ni är taggade på att vinna den. Oavsett, det är ju en jättefin grej att få hem gratis till jul i alla fall. Så att jag hoppas att någon av er blir glad för den. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video, som antagligen också är en kalendervideo.